Det finns ju olika anekdoter man kan dra. Så det är komplicerat. Det är väldigt komplicerat. Men Jonas spelade med ett band som... Orta? Just det. Aldrig på arbetet. Aldrig på arbetet. Och de hade... Inte har fått något i munnen. Vi jobbade alla på Operan i varje fall i det bandet. Och vi blev sparkade från Operan allihopa på grund av att vi var repa istället för att vara på arbetet. Så att jag minns inte vilken det var, om det var Carmen eller vilken det var som blev 2 timmar för senat. Men vi fick inte vara kvar där i varje fall, och de tyckte inte om det. Alltså jag var med och spelade trummor då en dag för att trumslagen gick till jobbet men de andra stannade kvar. De hade skrivit en låt som heter Lou Reeds bästa år som de spelade om och om igen, och vi var övertygade om att det var den bästa låten i världshistorien ungefär. Sen lite senare så då Mats Hellqvist kom med, jag var aldrig med i det bandet utan jag var bara med och trummade vid ett par tillfällen. Sen så kom Mats som spelar bas i Bob Hundar, var med i Apa sen. Sen så började vi spela, vi tre, jag och Mats och Jonas och Lotta som spelar fiol och Jukka. Vi hade ett annat band tillsammans. Sen så hade vi hade repat innan i en annan lokal, bland annat spelat med Robban som numera spelar med Honeycave. Och i den replokalen hade vi lärt känna Conny. Och så visste vi att Conny hade en replokal, så att vi tyckte att ja, men Conny har en lokal. Och vi hade varit i den lokalen innan, så vi tyckte att vi hörde dit. Så Conny fick vara med i Bob Hund. Och sen var John Essing var skyldig Mats Hellqvist 100 kronor. Så Mats Hellqvist sa att Johnny kan inte tacka nej. Han måste komma och spela, för annars måste han ge mig pengar. Och han har inga pengar, det vet jag. Sen så har vi hållit honom skyldig. Så att vi har sett till att han fortfarande är skyldig oss pengar, så han kan inte sluta. Sen Mats Andersson kom in ganska sent. Vi hade lite olika trummisar till att börja med. Som slutade av olika anledningar. Och så vi kände till Mats sådär, men vi vet inte varför. Det dröjde lite innan han fick komma med. Men när han väl fick komma med så kände vi att det här är våran kille. Mm. Jättefin trummis. Mm. Intressant lång story. Ja, det är omöjligt att förklara i korta drag. Mm. Så! Vad gör man dagen innan man åker på en turné? Det är allt möjligt. Betala hyran, tvätta kläder, packa väskan. John har inte städat. Och så. Nej, jag borde ju städa innan jag åker hemifrån. Vi får se om jag hinner. Jag hinner lite, tror jag. Sådär. Sen vissa såna här panikhandla saker som man har glömt handla. Såna här, till förstärkarna och gitarrerna och sådär. Sladdar, elektrum och plektrum. Det är lite så här som att ge sig ut på en lång resa kanske. Ja, nu är vi brukar inte åka så jättelångt. Nu är det 2 veckor då. Och så är vi hemma mitt i då. Det är jättebra. Vi har en så här 30 dag på måndag. Vi har 30 dag mitt i. Och där har du redan bokat för tid eller? Ja, faktiskt. Nej, jag har inte gjort det.
ska titta lite innan jag åker. Ja, men man får göra den avvägningen. Antingen så tar man med sig liksom en koffert då, som är liksom 40 kilo då, som har kredit till 3 veckor. Men det är ju bättre om man kan ta liksom lite mindre väska då. Så har man en veckas kläder och sen så tvättar man. Det är ju bättre så. Vi provade att tvätta på hotell vid något tillfälle. Ja, men det är så här, det brukar bli så här, det är så här 50 spänn för ett par kalsonger och liksom 100 spänn för ett par brallor. Så det blir lite dyrt. Hur funkar Bob Hund på en turné? Är ni sådana som trashar hotellrum eller går ni och lägger er efter konserten? Eller hur är turnélivet i ert band? Det är ett mellanting mellan de där två. Nej, men vi har aldrig hållit på med sånt. Alltså, så här, när vi försöker vara väldigt trevliga när vi bor, så här, liksom, det tycker jag är viktigt. Går ni varann på nerverna eller är det kul hela tiden? Alltså, jag tycker, det är väl på turnén är det kul, det är lite arbetsamt sådär, då kan det bli lite sådär, men... Nej, det är inga problem med det, tycker jag. Det är nej, det är kul liksom. Det är lite jobbigt men det är lite kul hela tiden sådär. Sen ibland är man ute då, man blir extra glad om kvällen har gått jättebra, så kanske det är ett trevligt ställe. Då kan det hända att man stannar ute lite extra, lite för mycket någon gång. Men jag tycker att det är ett mellanting. Vi balanserar precis däremellan. Vad är det för publik som kommer att se er? Har du någon ungefärlig uppfattning om vilka det är som kan tänkas komma? Ja... 20 till 40 årsåldern. Blandat. Kvinnor, män... Ja, jag har inte sett någon speciell linje. Jag tycker folk ser så mystiskt olika ut på spelningarna. Det är liksom, finns ju ingen linje alls. Så jag menar, när man spelade... I början när vi började spela, då var det ju toppluvornas paradis. Vart man såg man en toppluva. Men nu tycker jag publiken har spårat ju fullständigt. Det finns ingen linje alls, det finns inget att hålla sig. Nu har jag gjort det igen. Åh, vad dum.
Och alla utom jag vet hur det ska gå. Många har väl känsla för feeling och spelar hellre än bra, men så är det inte med Bob Hunde kanske. Nej, men det funkar inte. Det låter så illa då. Eftersom att vi är så många, vi är 6 stycken. Så om det är en som... Om en skulle börja liksom vilja waila fritt och en annan skulle liksom köra med såna... Något blues-solo där som han uppfinner själv, då skulle liksom, du haverera genom musiken. Liksom. Så att det är jävligt känsligt som med... Om, alltså improvisation visst, men det är så vissa valda delar. Det är liksom så invecklade byggen den här låten. Så man måste liksom... Man måste på något sätt planera det. Man måste göra det man liksom ska göra, det som låter bra. Liksom. Sen, men det... som sagt, vi är så många så att man måste liksom... Man kan inte... Sen vill ju vi att det ska låta liksom bättre än någonsin varje gång vi åker ut och spelar. Liksom. Att man har en sån ambition att det här ska bli den bästa jävla turnén vi någonsin har gjort. Ja, men annars skulle det inte vara kul att åka ut. Om man inte känner det liksom. Men det blir aldrig tråkigt det där liksom, att man vet redan innan vad man ska spela. Eller vad är det då som... Det där det ligger liksom. Utan mycket är med liksom, att vara närvarande på scen och liksom, spela riktigt bra. Liksom, och, ja, men det handlar liksom inte om... Nej, det är aldrig tråkigt. Fast man spelar liksom samma låt 200 gånger så upplever jag inte att det är tråkigt. Det är jävligt tråkigt i replokalen ibland kan jag säga, spela de låtarna som man spelar 200 gånger. Men inte på scen, för då händer det någonting. Som är... Alltså, när man spelar live så är det inte låten våran, utan den är publikens. Liksom. Så att, och det är liksom en ny kväll, ett nytt ställe, en ny publik. Det känns alltid som en... Som, varje spelning känns som en ny spelning. Liksom. Man vill inte bli nermatad med liksom, att någon bestämmer att det är det här som gäller. Jag är så trött på det. Folk vill ut och bestämma själva vad de vill tycka om. Och många människor har bestämt sig för att Bob Hund är någonting som tilltalar dem. Och i och med att de har varit ute och spelat mycket och gjort bra jobb så säger jag bara tummen upp. Jag tänkte läsa juryns motivering. För sin kloka galenskap och sina irrationella utspel. Med hjälp av extrem närvaro, häpnadsväckande mikrofonteknik
och mer än 5 meter höga hopp rakt upp i luften är han det största orosmomentet på svenska scener 1998. Thomas Öberg Bobhund. Finns det någon fara i detta att ligga högt på många kritikerlistor? Nej. Nej. Det är bara bra. Stör oss inte alls faktiskt. Nej, men det är inga problem. Blir det en vana? Nej, alltså jag vet inte. Det har ju inte så mycket med oss att göra. Vad folk skriver om oss på det sättet. Men det är ju mer... jag vet inte om journalister kollar varandras recensioner och... Det gör vi. Ja, sådär liksom. Men det... Det är klart, man, när en skiva kommer så är man... Om det är en sån fredag och alla stora tidningar recenserar, det är klart att man läser den. Och är lite spänd så här i förväntan. Men sen så egentligen spelar det en så stor roll det med betyget, va? Om vi säger att jag kan bli gladare om en recension som har... Det är 3 av 5 där det står någonting som man känner igen, liksom. Så kan det kännas som en bättre recension än en recension där man får 5+ och man inte känner igen sig i recensionen. Liksom. Det är så subjektivt. Där. Och sen är... Men vi är ju förskonade från den med sågningar, eller det har varit ganska ofta. Så det vet jag inte hur man ska reagera på. Kommit så långt som ni har då, att det skrivs stora artiklar om er och så här. Känner man någonsin att folk kanske försöker analysera sönder text och musik? Det, jag skulle nästan vilja att de analyserade sönder dem lite mer ibland, så där, faktiskt. Jag tycker det är nästan lite för lite sånt. Du inbjuder till långa... Ja, mer. Skriv mer, tänk mer liksom. Så där. Absolut, jo. Ja, kanske inte riktigt. Kanske inte. Nej, jag kan känna så här liksom att... ibland känns det som att det finns bara plats åt en sak åt gången liksom, i media. Så att nu, liksom, den här veckan så är Bob Hund liksom, överallt och totalt. Liksom, och sen så är det någonting annat nästa vecka också. I really, really like Bob Hund, but I haven't got their new record. But I've got plenty of other ones. What is it you like about? What's your favourite Bob Hund record? My favourite Bob Hund record? Martin Cann, probably. Because that's... I listen to that an awful lot. Actually, lots and lots. I have a lot of sympathy with the guitar playing, and kind of a lot of sympathy with the singing, although I can't understand everything he's singing. I really like the Walking Backwards video. That song's good as well. I can't remember what it's called. I stand for the sake of feeling.
Något övrigt att tillägga? Något Bob Hundigt jag missade. Jag hade någonting jag skulle säga. Mr. Jones. Och det är genom att sända en